Dirigenter har ett rykte om sig att vara domptör, härskare, tyranner kanske till och med. Och ofta var det så, för 100 år sedan var det nästan regel. Idag är det inte det. Orkesterna accepterar inte något sånt. Jag har naturligtvis ett koncept att jag vill att det ska låta så och så, men det ska jag inte tala om. Det förstår musikerna när de ser mig arbeta, så spelar de som jag är. De är fenomenala att ta impulser. De vill inte ha föredrag. Det tror kanske många i publikum. Att när man kommer dit så säger man det, så håller man 2 minuters föredrag. Jag vill att det ska låta så. Det ska vara så spelar ni. Då har man redan sett dem i en tvangsjacka. Man måste acceptera dem, hur de låter. Det var så länge sedan jag såg er. Var det 2 år sedan, 3 år sedan? Det syns en evighet, Ja, vi har ju dejlig musik också. Jag gläder mig till det. Det passar väldigt bra tillsammans, Stenhammar och Beethoven. Stenhammar var ju en glänsande pianist. Han hade stora händer, enormt stora händer. Och han verkade mest som pianist, men han kunde då också leda en orkester. Det är musik som är typiskt nordisk på många sätt. Så, låt spela. Vi har inte så mycket tid, men vi ska nog nå det bra. Tacka, tacka, tacka. 1, 2. Jag har alltid varit medveten om att de är lika bra som jag. De är kanske bättre än jag. Och det är en förmån för mig att jag förstår det och musicerar med dem. Och de känner den här atmosfären av att vi älskar att spela tillsammans. Och vi kan ge varandra impulser. Egentligen är det vad det hela går ut på. Man ger impulser och så får musikerna utveckla det. Det är en frihet som jag tror de uppskattar. Flöjterna, de här drillställena, det är naturligtvis fågelrop. Mycket snabba drillar, det kan vara de locktoner där. De hade erfarenhet av det där i våra länder, enorma skogar och farliga väsen, troll. Vi ska öva de där ställen så ni vet hur ni ska göra det. I Stenhammars serenaden som vi spelar, det finns ett underbart ställe där 2 flöjter spelar som fåglar. Med en drill. För att ge dem lite mer frihet att inte bara spela noterna som det står, utan komma in i den atmosfären. Det kan hjälpa dem. När jag kom hit 1961, det var första gången jag dirigerade orkester, var 61. Alltså det är faktiskt 60 år sedan. Otroligt, otroligt. Jag kände mig här som jag var en gåva till dem. Vi behöver honom. Han är naturligtvis ung och oerfaren, men han har någonting att ge till oss som vi behöver. Och de orkestrarna som jag kände från Stockholm, där jag växte upp, de var lite snorkiga sådär. Vi vet bättre, vi vet hur man ska göra. Alltså, kom inte och säg någonting här. Man kände sig aldrig inte riktigt välkommen. Det var ett nödvändigt ont att det ska finnas också unga dirigenter. Den känslan hade jag aldrig i Oslo. Hon skulle ha utvecklat till att bli en väldigt fin, känd pianist, men hon blev sjuk mycket snart, kraftig reumatism.
Och som jag minns henne så hade hon bara så här förkrympta händer. Så här. Så hon gjorde aldrig någon karriär i musik. Men hennes musikalitet var otrolig. Där fick jag mycket impulser. Vi spelade ut kammarmusik hemma. Hon ackompanjerade mig när jag spelade fiolsonater. Vi spelade piano, trio, så Beethoven. Min bror spelade cello. Så spelade hon, satt hon vid pianot. Med sina förkrympta händer så kunde hon, som fin musiker hon var, göra något sorts sammandrag av också svåra passager. Hon var en underbar människa också. Ett bra komplement till min pappa. Min pappa var sträng. När jag var riktigt liten så vägrade jag ibland att gå till säng på kvällen om hon inte spelade någonting först för mig. Och det jag önskade mig det var Chopins regndroppspreludium. Det tyckte jag särskilt om. Ett underbart stycke i gästdur. Men li du du ba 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 di di ba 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 li da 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 di ti da da ba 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 hör regndropparna ba ba ba. Jag hade studerat i Salzburg, jag hade studerat i Darmstadt, ny musik. Jag hade spelat gammal musik i Basel. Jag studerade i New York ett år. För jag hade många tillfällen att få impulser. Och jag hade mina idoler förstås. Och en av de idolerna var Furtwängler, som jag hörde ofta. Jag hade ett stipendium i Amerika för ett år. Och det tog slut i juni månad. Men jag hade hört talas om Tanglewood. Och där var Bernstein huvudlärare i dirigering. Jag tänkte, det måste jag vara med på innan jag åker hem till Sverige. Men jag hade naturligtvis inga pengar. Stipendiet var slut. Så jag tog mod till mig och uppsökte Bernstein. Han bodde på 57:e gatan i New York. Nästan mitt emot Carnegie Hall. Och ringde på, bara på vinst och förlust. Han var faktiskt hemma. Och jag talade om, för han kände naturligtvis inte mig, naturligtvis inte alls. Men han hade hela sitt liv hjälpt unga människor fram. Det var en av de finaste sidorna hos Bernstein. Det var den här öppenheten. Han välkomnade alla. Och jag var kanske inte där mer än en halvtimme hos honom. När jag gick ut så hade jag redan ett stipendium på Tanglewood. Som betyder fri bostad, fri mat. Och lite fick pengar. Så jag kunde komma till Tanglewood. Bernstein som lärare var lite en besvikelse. Han visade sig nästan inte. Men naturligtvis träffade vi Bernstein ibland också. Och vi beundrade honom kolossalt för den frihet han hade. Den spontanitet han hade. Musikaliskt var jag inte så imponerad av honom. Han var lite överdriven och lite för mycket show, tyckte jag. När han dirigerade så dirigerade han ofta med tungan ur munnen. Det spötte bort mig, så bär man sig inte åt på pulten, tyckte jag. Men när jag hörde hans musik, hans sätt att musicera, så tror jag lärde en hel del av honom att lossna upp min egen personlighet. För jag var ganska seriös, oerhört ambitiös och kanske lite torr och sådär. Men Bernstein, han som modell, så det man önskade att man kunde vara lika ledig och fri som han. Träblåsare, kan ni före 19-3 takter spela verkligt fortissimo som det står? Ta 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 ta.
molto fortissimo för siffran 19. Den som startade solotrompeten, han spelade tam ti tam ti tam ti mycket dramatiskt ställe, mycket stor klang här. Och första och andra fiolen före 19, det sista spiccato stället. Det är bra fart där. Vi snabbt kommer ner där. Vi ska studera det tillsammans. Låt oss börja i tempo animato. 1, 2, 3, 4 takt på sötten. Österfilharmonien är en optimistisk orkester. Det låter kanske banalt att säga det. Men det hänger ihop med min upplevelse av orkestern för 60 år sedan. Då jag kom hit, de var duktiga och väldigt nyfikna på allting nytt och var med på allting som jag gjorde. Var med på allting. De såg att jag hade någonting som kunde utvecklas. Men de tänkte också kanske, han är ju ung och oerfaren. Vi behöver någon som har erfarenhet också. Så vi hade en dubbel ledelse här. Filharmonisk selskapsorkester reiste i formiddag til Aten med fly fra Fornebu. Orkestret er invitert til Hellas for å åpne festspillene i Aten. Dirigent Øyvind Fjellstad, orkestret har fått et smigrende tilbud. Ja, det må vi si vi har fått. Og jeg hadde et underbart samarbeid med Øyvind Fjellstad. Og den konserten dirigerer jeg. Og den neste konserten, altså den 2. juli, dirigerer Lovstedt. Han kan fortelle hva han akter å spille. Vi börjar med Nordheims kansoner och fortsätter med Severuds symfoni. Det var ingen lätt position för honom. Det kan jag också förstå. Därför jag var ung och det var mycket halloj när jag var här. Och han var känd och så vidare, men alltså lite på gränsen till att bli lite gammal så där. Det var säkert inte lätt för honom att ha en ung dirigent som var så omtyckt. Men det visade han aldrig. Och han var en underbar kollega. Det är en så lång räcke goda orkester så vi ska fighta riktigt gott för att inte göra skam på. Och vi önskar er all lycka till. Jag var glad för det. Och det hjälpte mig att utveckla min egen musicering. Jag lärde mycket från dem genom det här optimistiska, det positiva sättet att spela. Och det har de också idag. En dejlig sats. Har ni träffat på det någon tid? Allegrissimo. Inte jag heller, det finns bara här. Allegrissimo. Men alltså, det tycker jag är mycket väl valt. Allegrissimo måste betyda very happy. Bam, padam, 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 padam. Inte tada, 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 padam, padam, padam. Allting väldigt, väldigt glatt. Väldigt, väldigt norskt tycker jag. Väldigt optimistiskt. Tram, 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 tram. Tack så här, ni gör det strålande, strålande glädje. Och jag begriper inte att det är 60 år sedan jag första gången spelade med er. Jag kan inte begripa det. Minns du vad det var? Som ung dirigent så har man kanske många idéer, men man vet inte riktigt vad man ska säga. Och man har också en väldig respekt för orkestern, det är viktigt. Men om man har en väldig respekt för orkestern kan den också bli överdriven. Och då börjar dirigenten att smickra orkestern och för att göra sig själv populär. Kan inte stryka 10 minuter på en repetition därför de kan gå hem tidigare. Det är helt ovidkommande. Det gäller inte att göra sig populär hos orkestern. De märker med samma om det är intressant att arbeta med en annan musiker. Där har vi det. Ja, det här koralen vi trävlåsar, det är mycket finare nu. Och båda framförallt är fortfarande för starka. Alla de här F, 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 inte särskilt intressant. Det är först i sammanhanget som blir smukt. Alltså, håller tillbaka mycket i båda. Lite mer, mindre fagott också, men framförallt båda mindre. Så. Musikerna blir på gott humör när de blir väl dirigerade. När de får impulser, musikaliska impulser som stimulerar dem. Det är mycket viktigare än att berätta historier.
Att jag gör det någon gång, jag kanske gör det för mycket, tycker jag själv ibland. Det lättar lite på trycket på något sätt. Men mitt arbete med orkestern är mycket mer nyktert. Det är för starkt, det är för svagt, det är för sent, det är för tidigt. Tonen är för hög, tonen är för låg. Rent faktiska instruktioner. Jag tror man snabbare kommer till ett grundläggande resultat på det sättet. Åttondelen i den andra takten, separera den från den långa noten. Inte orsaken är det är ju samma not, åttondelen, som den långa noten förut. För att den ska höras som en åttondel så måste man artikulera den. Tänk på det, annars är solet väldigt vackert. Stråkarna, när ni tar över temat i siffran 9, är det strikt pianissimo. Åttondel. Ja! Det är inte bara dirigenten som är seriös och musikerna är någon sorts lakejer som ska göra vad dirigenten vill. Musikerna är oerhört seriösa. De arbetar kolossalt intensivt. Det är tröttsamt att repetera som vi hade igår, 6 timmar. Repetition, 6 timmar. Det finns egentligen ingen orkester som gör det. 5 timmar är redan mycket, ibland 4 timmar. Det är oerhört tröttande. Därför i varje ögonblick måste man vara helt koncentrerad. Alltså helt fokuserad, hela tiden. Och det är ju väldigt tröttande. Så något sätt att avslappa i 5 sekunder på rätt ställe, det kan inte vara fel. Ritenuto e dolcemente ondeggiando. Han komponerade här ofta när han var på resa i Italien. Och som alla nordbor så älskar vi Italien. Vi längtar till solen där nere. Vi tror att allting är så bra där nere. Det stämmer inte. Det vet ni som har varit. Det stämmer inte. Det är mycket som är fint där. Vi älskar att komma dit också. Som omväxling. Men vi längtar hem till Norden. Gör vi inte det? Det är där vi hör hemma. Det underbara ljuset och allt det här. Men han var i Italien här. Så han skriver mycket långa historier på italienska. Ritenuto dolcemente ondeggiando. Vågrörelser som vi tar mycket tid på oss där. Så nu gör vi paus och sen efteråt Beethoven. Det är inte dåligt det heller. Tack så mycket. Det var Beethovens lakej som sa detta, Schindler. Så banker ödet på porten, Schicksal symfoni, inte döden men ödet. Det ligger någonting i det, men det är kolossalt överdrivet. Beethoven var ju döv och han led kolossalt under detta, men det kan man inte höra i musiken. När han märkte att han höll på att bli döv, då skrev han den första och andra symfonin. Det är positiva symfoni. Han övervinner sitt handikapp genom sitt arbete med musiken. Han klagar aldrig i musiken över sitt öde. Det finns många musiker som gör det. Mahler till exempel. Allan Pettersson i Sverige. De har ett hårt öde. De klagar över det. Och det är oerhört uttrycksfull musik. Beethoven gör aldrig det. Han övervinner sitt öde genom sin musik. Det är väl bekant, men det är alltid en utmaning. Jag har originaltempot. När ni startade på konserten, tänk inte på det här. Aha, det är det där som bara börjar med pappa, pappa. Utan tänk på det. Det är naturligtvis full av melodier och skär. Visa mig vad vi kan göra med det. Thank you.
Robert Schumann, den stora komponisten, han säger att musikens arbete är att sända en ljusstråle in djupt i människosjälen. En ljusstråle. Någonting man längtar efter. Det kommer ljus i själen. Det är möjligt i alla fall. I musiken är det möjligt. Och det tycker jag är någonting underbart. Att musiken har den här gåvan, inte bara som en komponist som får någonting annat att tänka på, skapa någonting, istället för att beklaga sig över sin situation. Jag tror att Victor Hugo som säger att musik uttrycker det som inte kan uttryckas med ord och som ändå måste sägas. Jag tror inte ni behöver dämpa strängarna där. Låt C-strängen klinga. Så länge som den klingar så kommer jag försöka hålla luften ren där, så man hör det där. Det tillhör musiken tycker jag. Det är som att stå struptag på något. Det är den sista tonformaten ska vi göra lite annorlunda än de andra. Alla de andra är in tempo på pop som ni gör det. Men de sista två la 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 ta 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 ta. Orsaken till det är mångfaldiga. En är att det står annorlunda i hans partitur. Han skriver till exempel kontrabas, men går han ner i oktaven där för första gången. Det gör inte första gången, det är högre oktav. Men här har han en låga, de är. Och också efteråt så gör vi den här lilla luftpausen. På slutet då är det tempo naturligtvis igen. Nästan ännu. Jag glädjer mig att instrumentet får klinga ut. Ja. Hur länge tänker du att du kommer till att fortsätta? Så länge jag kan. Jag njuter av en god hälsa och många fina kontakter. Och jag är god vän med 10 de bästa orkestrarna i världen som jag spelar med varje år. Det är en underbar upplevelse. Och däribland är också Oslo Filharmonin. Jag kommer gärna hit. Det är naturligtvis underbart att märka det varje gång man kommer. Och är de så bra? Är de så bra? Det är fantastiskt. Vilken oerhörd kvalitet det finns på enskilda musiker och på orkestern som helhet. De tar varje tillfälle till att utvecklas. Högprofessionella orkester. Då var de säkert inte på min tid. Och det är något som kommer, som utvecklas under årens lopp. Jag tror att för oss människor så är det viktigaste egentligen för oss är att ha någonting att längta efter.
När vi har uppnått det så kom det lätt lite, ja, var det bara det, var det bara det. Men att ha någonting som är nu utanför räckhåll för mig, men som kanske imorgon eller nästa år, om jag anstränger mig och om jag har chans att höra det eller göra det, och det så kanske det är inom räckhåll. Det är någonting fundamentalt viktigt för oss alla människor. Och där är musiken ideal. Därför den understöder vår längtan efter någonting vackert, någonting perfekt. Ja, der Sinn diesen letzten Takten mit nur dieser E ist, dass wir von diesem E, das tiefe E in den Kontrabässen und Celli, oktavenweise höher kommt und bauen nur dieses E, aber jedes Mal, wenn sie ihn sofort erreicht haben, kommt die andere Stimme noch eine Oktave höher, fängt pianissimo an und kommt auch zum Mezzoforte. Geigen und Bratschen bei Ziffer 50. Oh, flott, jag talar ju tyska. Siffran 50. Det heter väl 50 i Norge? Danmark heter 50. Jag läser varje morgon en tysk tidning, därför jag arbetar mest i Tyskland. Och det var en stor artikel, en hel bilaga till Frankfurt om Oslo. Och det var ett stort frågetecken, det var så fina bilder, men så... Oslo, framtidens by eller något sånt där, eller världens huvudstad, framtida huvudstad, någonting sånt, med frågetecken och spörsmål. Alltså de observerar det också i andra länder. Det har blivit en storstad på alla sätt. Jag gick just igår på en promenad på kvällen, de här höga husen, imponerande, helt ny. När jag var anställd här som dirigent för Philharmonin, då var det där stället en stinkande pöl. Akers älva var helt förstörd. Oslo var nästan lika provinciellt som Norrköping. Men samtidigt så var jag ledsen att lämna Oslo. Jag trivdes så enormt bra här. Och jag minns när jag talade om det för intendenten. Han hette Egil Bäck. Jag talade för honom. Då började han gråta. Med tårar och allting. Han grät som ett barn. Jag sa om att jag skulle lämna Oslo och åka till Köpenhamn. Kära Herbert Lambstedt, du har gett oss de stora upplevelser och dina aftoner vill vara präget i vårt minne länge, och vi har något att snacka om till våra efterkommare. Och du har säkrat dig en plats i våra hjärtan med din kunst, men du har också säkrat dig vår dype respekt och beundring för ditt konstnärliga allvar. Väl, vi vet att du förlater oss, och vi vet att vi är inte bekymret för din framtid. Vi är förvisset om att du går lyse dagar i möte där du kommer. Men vi har allikväl en tro på att du har också trivdes hos oss. Här är ett sted där du alltid är kär att se, alltid välkommen tillbaka. Med disse farver tackar vi för Lambstedt som nordisk kulturambassadör. Vi tackar för många musikalska minnen, och vi önskar välkommen igen.